Vad många ni är som ville gå på det här spåret. Välkommen till spåret framtidens sociala medier. Och ni som sitter här idag är ju en rekordpublik. Verkligen. Ni har alltså sålt ut det här spåret på rekordtid på 20 år. Alltså, det är ju värt en applåd till er. Och jag kan tänka mig att det beror på listan på föreläsare vi har. Så många spännande case och tips och inspiration vi kommer få ta del av idag. Vi kommer här på scenen så kommer stora globala företag berätta hur de jobbar med sociala medier. Hur de mäter och hur de blir bättre för varje dag. Och vi har också blickat lite mot Norden som vi jobbar väldigt mycket. Jenny är ju från Finland från början så vi har ju en finsktalande tjej i vårt digitalsnackgäng. Så att vi jobbar mycket i... Det är bra. Fler tack. Från Finland här, vad härligt. Ja. Så vi kommer att titta på lite nordiska case också. Som vi kanske ligger lite efter i Sverige som vi kan ta inspiration från. Förhoppningsvis. Sen kommer vi också få ett litet uppvaknande. För det är ju nu det är dags att ta in CSR-arbetet liksom i våran kommunikation. Vi kommer också att ta pulsen med vår framtidspanel. Där vi kommer att prata om många intressanta saker. Facebooks eventuella död, vänlighet, omvärldsbevakning och så mycket mer. Och vi som arrangerar det här spåret är Jenny Lapoti och Cecilia Victoria Åslund. Kärberg, förlåt. Min man är där uppe. Nu kommer han. Jag gifte mig förra året. Så det går av ren automatik. Jag ber om ursäkt, babe. Och vi kommer från Digital Snack, social mediebyrå och podcast. Vi har också Sabina här framme. Och Ellie, som också är från vårt gäng. Och det kanske är några podcastlyssnare här inne. Hoppas vi. Ingen. Ja, titta. Händer sig några där. Några händer i luften. Kanske någon annan som lyssnar efteråt. Och vi hoppas att så att det är med radiopratare. Att vi ibland blir lite chockade att rösten liksom tillhör någons kropp. Så jag hoppas att våra röster passar våra ansikten idag. Ja, verkligen. Mm. Och vi, alltså både Cecilia och jag, har ju faktiskt jobbat med sociala medier ända sedan 2012. Man kan tänka sig att det inte är jättemånga år. Men när det kommer till sociala medievärlden så händer ju saker väldigt snabbt. Det var också då Instagram köptes upp av Facebook. Och det är mycket som har hänt sedan dess. Och framförallt är det många beteenden som har förändrats. Och när beteenden förändras så påverkar det också hur sociala medier fungerar. Och hur vi företag kan använda oss av sociala medier. Digitalsnack startade ju som en how-to-podd. För att vi ville konkret hjälpa företag och organisationer att lyckas med sociala medier. Och därför har vi också plockat olika case att ge er konkreta verktyg under dagen. Ja, en liten blandad gottepåse att ha med sig hem att fortsätta jobba med. För nu när man jobbar med sociala medier och framförallt framöver så behöver man verkligen jobba strategiskt för att kunna få någon typ av effekt. Och när jag säger strategiskt så menar jag inte att man ska ha en strategi som är nedskriven på ett dokument eller någon typ av presentation som ligger där på kontoret och så ska den fungera i flera år framöver. Det fungerar ju inte en värld där saker och ting förändras så snabbt. Utan när vi pratar om strategi så menar vi snarare att strategi är ett arbetssätt. Att man hittar ett sätt att jobba med sociala medier när man tacklar utmaningar väldigt snabbt och kan åtgärda saker i sin kommunikation för att få effekt även nu och i framtiden. Och framtidens sociala medier är ju fantastiskt spännande. Vi brukar säga att vi liksom glider in i ett paradigmskifte kring sociala medier. Det händer otroligt mycket saker. Och det är framförallt att vi har ett litet skifte inom sociala medier som vi kommer se kommande år och har börjat lite grann. Och det är saker som vi har liksom trott eller tänkt att det här är liksom grunden till sociala medier. Vi har liksom scrollflödet. Det börjar bytas ut mot ett swipande fram och tillbaks. Inlägg som lever nästan för alltid beroende på algoritmer förändras till disposable media som försvinner efter 24 timmar. Och sen försvinner likes. Så vi ser en otrolig
förändring kring sociala medielandskapet som också kommer ställa kanske större krav framöver, mycket möjligheter men också några utmaningar. Och vi brukar fokusera på teknik väldigt mycket när vi ser förändring för sociala medier. Nu ändras den där algoritmen igen, vilket gör att vi får lägre räckvidd. Men det är inte algoritmerna som egentligen är problemet, utan det är problem. Det är ju ett beteende som förändrar hur sociala medier ser ut. Så algoritmerna är ju en konsekvens för att våra beteenden förändras. Och varför sker då de här olika förändringarna just nu? Jo, ni här inne är ju extremt duktiga faktiskt på att skapa innehåll. För några år sedan så hade vi sociala medier kanske inte var lika duktiga på att posta mycket innehåll. Men det är vi bra på nu. Problemet är att det är svårt för både följarna, användarna av sociala medier att kunna se och ta emot all det här innehållet som finns i våra kanaler. Och det har lett till att vi hellre går in i olika intressegrupper. Att vi lämnar de här stora, öppna sociala medierna och går in mer i intressestyrda kanaler. Och det gör också att vi lämnar den här öppna sociala medierna. Du vet, gilla, dela vårt inlägg. Det är lite passé. Och istället så väljer vi att dela saker mer privat. Precis som du var inne på, det här med värde. Vi måste sluta och tänka att sociala medier är en marknadsföringskanal för oss. Att lägga ut saker. Och istället ska det vara kanaler där vi bidrar med nytta till andra. Vi behöver vända på hela steken för att vi ska vara relevanta och också för att vi ska skapa värde i våra kanaler. Och också kring CSR-arbete. Det måste kännas äkta som företag. Varför finns vi? Och vad brinner vi för? Och det kanske inte alltid bara den produkten eller tjänsten. Och sen till sist skapa affärsnytta. Sociala medier behöver ge någonting. Och det här har vi pratat om i många år, att vi ska mäta. Och det är ni säkert jätteduktiga på. Men vad mäter vi? Vad vill vi uppnå egentligen? Varje inlägg kanske har ett syfte i sig. Det här ska skapa engagemang. Det här ska nå ut till nya följare. Det här är en varm målgrupp som ska nås av budskapet för att kunna konvertera över till ett sälj. Vi behöver vara mer konkreta vad sociala medier, alla aktiviteter vi gör, ska ju faktiskt generera någonting. Vi behöver bli mer specifika kring det. Många beteendeförändringar vi har där ute. Och en av dem som du var inne på är ju det här med att man börjar använda flera olika typer av sociala medier. Förr, om vi kollar 2013, så var det i snitt 4 stycken sociala medier per person vi hade i våra smartphones, eller om vi använde dem online via desktop. Idag ser situationen väldigt, väldigt annorlunda ut. Kollar vi 18-34-åringarna så använder de hela 9,1 social medier per person i snitt. Det är rätt många. Hur många här sitter på fler än 4 olika social mediekanaler i sin mobil? Ganska många. Se, de flesta. Det kan vara allt från Facebook, Instagram, Pinterest, YouTube, Snapchat. Vi har ju en hel drös där ute. Och ju yngre vi är, ju fler använder vi. Om ni ser till er själva och funderar på de här sociala mediekanalerna ni har i er mobil, i er smartphone. Vad skulle ni tycka om det var samma innehåll från företag i varje kanal? Samma bild, samma text. Då har man inte riktigt nytta av 9 stycken olika kanaler att följa olika företag i heller. Så det här beteendet att vi använder flera olika sociala medienätverk och appar och kanaler beror ju på att vi, ja, men som du sa, börjar samla oss mer kring olika intressen. Vi har syften med de olika sociala mediekanaler vi använder. Så vi har syfte vad vi vill få ut av dem. Och då blir det viktigt för oss företag att veta vilket typ av värde vi kan leverera i de olika sociala mediekanalerna. För att uppfylla användarnas förväntningar för den kanalen. Och ju yngre vi är, ju fler sociala mediekanaler vi använder. Kollar man åldersgruppen strax innan man är pensionär så är det 5,1 kanaler. Det är fortfarande för höjning från 4 i snitt. Men den är inte riktigt lika stor. Så nästan dubbelt upp ju yngre man är.
ganska många. Tänka behöva skapa innehåll till 9 olika kanaler på olika sätt. Det sätter ju sina utmaningar för oss. Men så ser användandet ut och det här beteendet är faktum. Det går mer och mer mot multikanalanvändande. Mm. Något annat som kommer göra i framtidens sociala medier till att det kommer att förändras ganska mycket är det här beteendet. Ni undrar, vad är det här trådarna? Och det är faktiskt intressestyrda sociala medier. Och det går ihop med precis vad du pratade om. Med att vi använder olika sociala mediekanaler. Och det är för att vi använder sociala mediekanalerna på olika sätt. Vi har olika förväntningar på de olika kanalerna. Och vi förväntas också att få olika typer av innehåll. Och vi grupperar oss också inom olika intressen. Det här är varför Facebookgrupper exempelvis, som vi ska prata mycket om i deltagarpanelen senare idag. Varför det är så populärt. Och det är för att vi, de här blandkontorna, där vi startar ett Facebook-företagskonto och sen lägger vi lite random saker om vårt företag. Det kan vara allt från den där härliga trefiket till våra produkter och tjänster eller vart vi nu är på en mässa eller liknande. Där byts ut till mer specifika. Man kanske behöver bryta upp företagets alla olika delar och nyttja kanalerna på olika sätt. Exempelvis kan man ha en riktigt nischad Facebookgrupp. Det kan vara folk som älskar att prata aktier eller som älskar trafikinformation. Det kan vara så himla nischat. Och sen kan man använda YouTube till att skapa how-tos till exempel. Så här bygger du en veranda. Så här planterar du årets fantastiska blommor. Det kan vara massa olika saker som man gör how-to. Inspiration hittar vi på Instagram. Och sen kanske företaget, organisationens liksom ledning och chefer nyttjar LinkedIn för att också visa andra delar och sidor av företaget. Så att vi behöver att kommunicera olika saker och ge olika nytta i de olika kanalerna. Och en kanal som definitivt har gått över till det här, det är faktiskt Instagram. Där vi väljer de vi följer på grund av något typ av intresse. Och en gång så frågade sig hur många kaffekoppar kan vi se i liksom ett och samma flöde? Och svaret är jättemånga på Instagram. Och helst liksom rakt uppifrån, inte så här långt bort. För att på Instagram så väljer vi liksom känner in konton på Instagram. Vad kan jag förvänta mig att få av det här kontot? Och då vill jag ha det hela tiden. Så om företaget blandar in en massa andra saker som inte jag har valt från början, då liksom tappar man mig som följare för att förväntningen på det här kontot var någonting helt annat. Och så här kommer sociala medier att styras mot att vi grupperar oss mer och mer i olika intresseområden för att vi har så otroligt mycket innehåll som behöver sorteras. Och det är vårt sätt att liksom tackla det hela. Och sen har vi en tredje grej som också kommer spela stor roll framöver. Och det är ju det här med hur vi delar innehåll. Vi nämnde ju att vi går mer och mer mot dark social, alltså slutna nätverk. Vi samlar oss i grupper, i chattgrupper eller chatttrådar för den delen. Och i dagsläget så är det faktiskt så här att 51% kanske delar när man har det bra tipset på en restaurang man var på eller liknande. Så gör man det mun till mun, word of mouth som man pratade om marknadsföring för länge sedan känns det som. Men det ökar. Delningarna ökar när det kommer till digitala kanaler. Så kollar vi på att dela saker i öppna forum, det vill säga öppna sociala medier. Kanske att man skriver ett Facebook-inlägg eller liknande och publicerar det. Och delar någon typ av tips eller information där. Då snackar man 53%. Men största delen, de föredrar faktiskt att dela information i ett slutet media. I en WhatsApp-tråd. Kanske Messenger, i Snapchat. Alltså slutet där företag eller sådana som man inte har valt att få med i den här gruppen inte kan nå en. Hela 63%. Och det här ökar. Det kan ställa ganska mycket utmaningar till företag när människor börjar dela information i kanaler vi inte kan nå. Vi kan inte mäta, vi kan inte höra eller se vad de pratar om. Det blir svårare att ha koll på läget. En ganska stor utmaning att tackla. Men också en enorm möjlighet. För vad innebär det här? Om jag hittar någonting som jag tycker att skulle passa perfekt för Cecilia att läsa.
så kommer jag dela det i största sannolikhet via faktiskt någon typ av slutet media. Vi använder Hangouts. Så jag skulle dela en länk till dig via den. Det innebär ju att man har kommit förbi hela filterprocessen. Jag har ju hittat någonting, ansett det av värde och skickat det till min vän. Jag vill inte skicka något spam till mina vänner, mina kollegor eller mina närmsta familjemedlemmar eller liknande. Utan jag har på något sätt filtrerat innehållet redan. Och det blir en form av rekommendation. Och finns det någonting bättre än den typen av rekommendation som man gör i slutna medier? Så visst, vi kan inte mäta, vi kan inte se vad som sägs. Men ju mer den här typen av aktivitet man får så kan man också räkna med att det är ju på något sätt personliga rekommendationer som går från en person till en annan. Det är inte företaget som pratar eller varumärket utan det är den här nära vännen eller kollegan som har gjort den här rekommendationen. Så kan vi nyttja det som företag så har vi en enorm potential att växa. Det blir också spännande för att det vi har tänkt att vi kan mäta allting digitalt och när vi går mot dark social så behöver vi också tänka att det kanske finns saker att släppa. Att man kanske inte kan mäta allting och mäta det man faktiskt kan när det kommer till dark social. Skillnader på liksom webbtrafik eller att man har sparat någonting på Instagram med spara-symbolen eller att man har skickat vidare. Sådana saker blir mer viktiga att följa. Så att när det gäller dark social och mätning ska man fokusera på det man kan mäta och strunta i det man inte kan mäta. För vi går som sagt in i ett annat paradigmskifte nu där vi får nästan så här glömma det vi har lärt oss om sociala medier tidigare år och sen öppna med lite nya ögon. Mm. Jättespännande. Någonting annat som kommer spela roll, eller som spelar redan roll, är ju de olika generationerna, hur de beter sig på sociala medier. Och det här är ju såklart väldigt generellt, men ni kommer säkert att känna igen de här olika. Vi har exempelvis generation X. Och det här är ju då era Facebook superstars. De här har andra kanaler, precis som vi såg, att vi jobbar ju med multinätverk. Men de är inte lika aktiva i andra kanaler som på Facebook. Och det kan bero på att man exempelvis har barn eller barnbarn som använder andra kanaler. Men man är liksom inte där så himla ofta, utan det är Facebook som man kan hantera, som man har lärt sig förstå. Den här generationen, de är också lite småskeptiska till sociala medier, vilket är ganska spännande kombination med att de inte är så källkritiska som andra generationer. Fast de vågar ändå inte köpa någonting direkt via sociala medier. Men däremot är sociala medier en otroligt stor inspirationskälla till köp. Hela 23% använder sociala medier för att hitta produkter, för att jämföra, kolla rekommendationer från andra. Så att det här är fortfarande era Facebook superstars, generation X. Mm. Här räcker vi där. Ja. Sen har vi generation Y. Dit Cecilia och jag räknar oss själva. What's in it for me-generationen? Vi var ju relativt unga när smartphonen, internet och sociala medier kom. Så vi har haft ganska enkelt att anpassa oss till det här. Vilket gör att vi också på något sätt har klurat ut hur det fungerar. Vi är bra på att veta hur man kan använda sociala medier och internet för att få liksom, det mesta av det. Känner ni igen det här med att man googlar sönder sig nästan inför att man ska boka en resa? För man vet att det alltid finns en bättre resa någon annanstans. Och så letar man ut efter det bästa. Och vi fokuserar verkligen på det här, att få ut så mycket värde som möjligt när vi använder sociala mediekanaler. Så det innebär för er företag att ni måste också hitta någon typ av problem ni kan lösa för den här målgruppen. Hur kan ni ge något typ av värde för dem? För kan ni inte göra det kommer ni inte heller ha de här som följare. Och när jag menar värde så behöver inte det vara en rabattkupong eller någon typ av kampanj. Utan det kan ju faktiskt också vara ett skratt. Det kan vara inspiration. Det kan vara motivation. Det finns många olika saker av värde man kan bjuda till den här generationen för att få dem att vilja följa er och tycka om er. Det som också är speciellt med de här är ju att de faktiskt värdesätter stora varumärken och coola personer. För eftersom de tänker ganska mycket på sig själva så kan de lyfta sig själva med hjälp av större varumärken. Hänger ni med? Ja. Sen så är det så här att den här generationen går ju att nyttja genom att skapa relation mellan företag och generationen. Men det är också en liten form av mardrömsmålgrupp. Eftersom 5 av 6
i den här generationen vänder sig till företag direkt via sociala medier när det uppstår något problem. De ringer inte, de kommer inte in i en butik eller på kontoret, de mejlar inte, utan de skriver via sociala medier. Och när gör de det? Ja, men när det är enklast för dem, givetvis. Vilket kanske är på kvällstid när man sitter framför tv-soffan och är liksom jätteirriterad över någonting. Så det innebär att ni som företag och organisationer behöver också ha en jättebra support för att kunna leverera hela vägen för den här typen av målgruppen. För de är online hela tiden. Mm. Jobbig rannsakan för vår del med den här generationen. Ja, känner jag. Fokusera på sig själv. Mm. Men det finns ju hopp. Och det är den här generationen. Generation Z. Gen Z. Ni hör ju hur coola de är. De här ska liksom rädda världen. Och för de här handlar det allt om rörligt. Så om vi googlar mycket så YouTubear de här. Finns inte någonting på YouTube så finns det inte alls för den här generationen. De googlar alltså inte. Och det är också en liten game changer när vi tänker så här, sökmotor optimera våra webbar och blogginlägg. Och helt plötsligt så måste vi finnas på YouTube och sökmotivera YouTube-inlägg. Det är ganska speciellt. Och precis som den här texten säger, jag ser hellre 10-3 sekunders klipp än 30 sekunders video. För de handlar om väldigt snabbt rörligt material. Det ska vara action, det ska direkt kännas i hjärtat. För de här har, som vi såg, 9,1 olika sociala mediekanaler som de hela tiden switchar direkt. Går in på Snapchat, skannar av, in på Instagram, likar lite. De är extremt multisociala medieexperter. Så här gäller det att vara snabb med sin kommunikation. Och tidigare generationer får vi tänka så här, vi har ju ändå haft sunt förnuft. Det får vi ändå känna. Mm. Men den här generationen har inget sunt förnuft. Tråkigt att säga. Men det är att när de ser om det är rätt person i deras flöde som har en produkt eller använder en tjänst eller som är på en plats till exempelvis, då inspirerar de en hel generation till att göra detsamma. Så det spelar liksom ingen roll för den här generationen om de har en tröja i 5 färger redan. De kan köpa den 6:e färgen om de skickar en Snapchat till sin kompis som skickar tillbaka att de ska köpa den. Så allting, de har inget sunt förnuft för de går väldigt på liksom det som är här och nu. Och varumärken är inte så intressant för den här målgruppen. Vilket också är en liten game changer. För alla tidigare generationer så har vi imponerats av stora varumärken. Men här är det personen bakom, eller personerna bakom varumärket som är det som är intressant. Och det här kanaler som exempelvis LinkedIn, Twitter, där personen är mer intressant än själva varumärket. Det är sådana kanaler som vi också kommer att se att personerna bakom företaget behöver liksom kliva ut skuggan av sitt varumärke och leva lite som man lär. Mm. 3 superspännande generationer. Och de tar också emot budskap på lite olika sätt. Skrämseltaktiken brukar funka rätt bra på generation X. Och som våra generation, vi vill ha någon typ av mervärde redan där i texten. Och sen, eller något konkret, så här, bocka av så är du duktig. Verkligen. Och den sista generationen, ja, men de brukar vi ibland kalla också för Greta-generationen. Tillsammans. Det här med tillsammans väger stor vikt. Och det innebär att när man har olika saker man vill kommunicera till de här så behöver man också tänka på hur man kommunicerar. Så här har vi till exempel tagit ett exempel på plastproblem i hav. Hittar på texter givetvis, men hur de olika generationerna kanske skulle gilla att få informationen på sitt sätt, på ett sätt som det fungerar. Där just skrämseltaktiken fungerar för generation X, alltså Östersjön kommer gå under om inte vi gör någonting nu. Vi kan ju känna oss som miljöhjältar också när vi bockat av den här listan över 5 enkla sätt att minska plastanvändningen i våra hem. Så kan vi dels lyfta oss själva i sociala medier för att vi är duktiga för att vi har minskat plast i våra hem. Men de har också gjort det väldigt enkelt för oss eftersom det är en lista man kan bara bocka av. Och sista generationen, Z. Vi gör det tillsammans. Tillsammans kan vi rädda sjön. Det är ett jobbigt problem att prata om. Men när man väver in det här tillsammans är det mycket enklare och man får drivkraft i det hela. Fantastiskt. Mm. Så 3 helt olika sätt att kommunicera till de här olika generationerna som är väldigt generaliserade. Men jag hör att ni skrattar lite så ni känner igen dem här. Någonting annat som man ska tänka i liksom framtidens sociala medier. När jag började jobba med sociala medier 2012 så
då var det mer så här, kan vi anpassa den här omslagsbilden på Facebook så att den passar perfekt? Där var sociala medier då. Nu handlar det om att sociala medier är en del av det totala digitala ekosystemet som alla här inne sitter på. För när ni börjar räkna först sociala mediekanaler men också andra digitala kanaler som ni använder så behöver de här kommunicera till varann och framförallt dra kraft. Jag brukar säga att det här digitala ekosystemet och sociala medier, varje inlägg som ni skapar här ska ge värde, men det ska också ge en effekt tillsammans i det här ekosystemet. Så man behöver tänka, hur kan sociala medier bidra till att vi får mer trafik till vår webbplats eller läser på bloggen? Vart vill vi att de sen ska ta vägen när de har läst blogginlägget? Eller om vår generation exempelvis googlar någonting som ni borde vara experter på, så skulle ni behöva finnas där, komma in på blogg och sen följa på sociala medier så att vi också kan värma dem och engagera dem. Så att allting vi gör i alla kanaler som vi har behöver vi tänka. Hur hör de ihop så att vi kan skapa en gemensam effekt också? Så att det här är ett exempel på ett digitalt ekosystem och vi har ju otroligt många olika kanaler, ibland kanaler som vi kanske inte ens tänker på. Och ni får fundera lite om ni räknar, hur många kanaler har ni idag i ert digitala ekosystem? Jag tänker att ni får någon minut att börja räkna så får ni liksom ge händer sen när ni har räknat hur många det kan vara. Har vi någon här framme som kan dela sin siffra? Hur många kanaler sitter ni på? Ropa ut. Behöver man fler händer så kan man låna grannens. Fyra. Fyra stycken. Mm. Någon som har fler? Där uppe har vi några. Hur många har vi där? Är det fem eller handen upp? Ja. Fem har vi. Tio har vi där. Tio. Wow. Ja. 13. 13 är i Löfbergs. Ja. Någon sa sex här. Fem. 17! Snyggt! Snyggt! Det är ett rejält ekosystem man har då. Och det är ju, ibland kan det vara en fördel att ha otroligt många kanaler i det ekosystemet om man gör det på bra sätt. Om man tänker att de här 17 kanalerna lever för sig själv och man inte riktigt kan hantera dem, då kan det bli jobbigt. Då är det bättre med fyra. Men generellt sett kan man säga att olika, om vi tittade på generation Z som använder 9 olika kanaler. Det finns alltså för er 9 olika möjligheter att nå den här generationen på olika sätt, med olika budskap, med olika intressen. Så det är klart att vill man maximera och nå ut till de här målgrupperna och även det här totala ekosystemet så ska man ju ha, man tittar igenom, vilka vägar går de här målgruppen som vi vill nå och vilka sökvägar har de? Vilka ord behöver vi vara förknippade med? Och hur kan vi också skapa engagemang i sociala medier så att de lär känna oss och sen tycker om oss mer och mer? Mm. Mycket att ta tag i. För när sociala medier kom så var det ett fantastiskt verktyg för företag. Idag träffar vi väldigt många företag som känner att man inte riktigt vet vad man ska använda de olika kanalerna till. Man vet inte vad man ska mäta. Man känner sig lite borta, lite vilse i sociala medier-djungeln. Så vad ska vi göra för att make social media great again? Vi har gjort en checklista åt er. Vi behöver mäta ert innehåll. Så att ni vet hur det faktiskt går hand i hand med dagens spår också. Skapa äkthet kommer vi också prata om idag under ett av föreläsningsspåren. Sen behöver ni hitta er funktion. Hur kan ni leverera värde till målgrupperna där ute? Vad har ni att erbjuda och på vilket sätt kan ni kommunicera det på mottagarens villkor? Hur kan ni anpassa innehåll till alla de här sakerna som spelar roll? Det här med multikanalanvändandet, att man går mer till dark social, kanaler, målgruppers beteende. Vad kan ni göra för att möta era användare på bästa sätt? Och sist men inte minst, fundera ut ert digitala ekosystem. Vilka kanaler bör finnas där som ni inte kanske jobbar med idag? Och vilken koppling har de till de andra? Hur får ni det här hjulet att rulla på ett bra sätt. Och de här tror jag vi kommer checka av idag. Under de kommer lista. Vi liksom lämnar över, vi kastar upp bollen för våra föreläsare under dagen att plocka ner dem och visa där hur man gör konkret. För vi ska ju liksom gå vidare till egentligen boka av den första på den här listan. Ja. Men vi tänkte först att om man vill connecta med oss under dagen så finns vi på sociala medier. Ja. Och här kan man connecta med oss på Linkan.
Vi finns på Instagram och såklart, om det är någon som fortfarande twittrar så finns vi även där på Twitter som personer och som Digitalsnacka. Digitalsnack. Podden heter Digitalsnack, precis som den finns på byrån. Spotify också, om man tycker att det, den brukar de flesta ha. Men annars finns den där poddar finns. Exakt. Och vill ni prata med oss och inte bara connecta digitalt så finns vi här under hela dagen. Så bara rycka tag i oss under någon paus. Men nu,